Ska vi börja? Okej, hej och hjärtligt välkomna till Vitt Media Sveriges årsmöte 2022. Det här. För er som inte känner mig, jag heter Mattias Sundgren, är ordförande i Vitt Media Sverige. Har varit ett antal år. Hälsar er välkomna till mötet. Börja med att presentera lite grann om de riktlinjer vi har i föreningen för inkluderande möten. Det vill säga att vi erbjuder en inkluderande mötesmiljö, fri från trakasserier och respekt för varandra ska vi ha. Hoppas att ni tar del av den här texten. Är det någon som känner att den är trakasserad eller att det är någonting som inte är uppfyllt enligt detta, så har vi lite kontaktuppgifter här. Man kan kontakta Josefin som sitter här bredvid oss. Det finns också teknisk support om det skulle vara någonting problem med som sitter på distans. Ni har telefonnumret till Josefin där eller mejladressen om ni har behov av att kontakta henne. Och jag vet inte om det är de uppgifterna läggs ut i någon chatt till Josefin också, för nu försvinner den från presentationen här så det kanske går ut. Kan lägga upp dem på Okej, då kommer vi till punkten årsmötets öppnande och jag skulle vilja hälsa alla hjärtligt välkomna till årsmötet 2022. Jag konstaterar, ja, ställer jag min fråga. Är det någon i lokalen som inte vill vara med på bild? Så det är okej att ta bilder och sen kommunicera med varandra. Bra, tack. Ja, och vi har kommit på en senare punkt om deltagande på distans och digitalt och sådär på GDPR-reglerna också. Vi har kommit på senare. Ja. Okej, men jag hälsar er alla hjärtligt välkomna och kan konstatera att efter nu 2 år där vi inte haft möjlighet att träffas fysiskt här, så är det riktigt roligt att hälsa er välkomna hit till Norrsken House och föreningens nya lokaler. Vi har ju knappt varit här i en månad. Det är första gången jag är här och det är ju endast kanslipersonalen som har varit här och sett lokalerna tidigare då. Jag tycker det är riktigt glädjande att kunna hälsa er välkomna hit. Ni är medvetna om den biten. Integritetsfrågan kring GDPR, att om man gör sin röst hörd så godkänner man också att det spelas in. Om du inte vill vara med på bild så rekommenderar vi att kameran är avstängd. Men det gör också att ni som befinner er på distans inte ska göra några screenshots utav det som går ut här. Och med de orden så förklarar jag årsmötet 2022 för öppnat. Första punkten är fastställandet av röstlängd, så vi vet om vi får några spännande omröstningar, hur många som har rättighet att delta i röstandet. André springer ut och tar reda på om alla som är avprickade här. Så vi får ta en liten konstpaus under tiden här. För syftet är ju alltså att vi ska då fastställa hur många som har rösträtt och det är de som är närvarande här i lokalen som har rösträtt. Skulle någon tillkomma så kan det hända att röstlängden kommer att justeras. 18 personer och är det någon här i lokalen som känner att man inte har blivit avprickad i entrén? Då. Ja. Är det ingen annan som känner sig exkluderad här kanske? Det vill till att det blir rätt.
Den kommer där borta. Ja, lite konstpaus igen. Det är inte så för er som är på distans att det har blivit ljudet. Jag kan passa på att bra. Jag lånar ordet. Kom igen. Axel Pettersson på kansliet, välkommen. Nu syns jag och hörs jag också. För er som inte vet om det så igår kom det i postlådan en ny bok som heter Wikipedia inifrån. Skriven av eminente Johan Jönsson, användare Gulle på Wikipedia. Finns att köpa från Verbal förlag. Jag vet inte vad vi har för regler och riktlinjer om reklam på årsmötet. Men alldeles oavsett så tycker jag att det är en intressant bok. Jag fick förhandsläsa en version för länge sedan. Så att den rekommenderas varmt till alla. Nu är André tillbaka. Så André, har vi korrigerat allt nu? Då kan jag räkna in till 21 stycken. 21 stycken. Okej, då är frågan, kan vi därmed fastställa röstlängden till de 21 personer som är närvarande och avprickade där ute? Svar ja, tack för det. Då kommer vi till punkten val av ordförande och sekreterare för mötet. Och där har vi lite förslag. Vi har förslag på Karin Grönvall som ordförande. Karin sitter här framme. Och sen har vi då förslag på sekreterare Josefin Henrik Larsson. Nej, Jenny Brandt. Ja, Jenny Brandt. Det stod båda namnen skulle dela på. Men då har vi det. Jenny Brandt är föreslagen till sekreterare. Och Jenny jobbar på kansliet. Och Karin Grönvall, för er som inte känner henne, är riksbibliotekarie sedan 2019. Och vi är väldigt tacksamma att ha Karin och att du har velat ställa upp som ordförande på vårt årsmöte här. Så jag frågar, kan vi välja Karin Grönvall som årsmötesordförande och Jenny Brandt som sekreterare för mötet? Svar ja. Välkommen fram Karin. Då lämnar jag över till dig. Bra, tack till jag och vi tackar för förtroendet. Så. Jag kan säga att vi är ju dels grannar numera, Kungliga biblioteket och media, bara ett inkast bort. Vi har också haft mycket samarbeten och vi tycker att det är en fantastisk plattform och utmana resurser. Tack. Då har jag också bilderna här. Då börjar jag med val av justerare och lika rösträknare. Och där behöver jag ha in förslag på vem som kan tänka sig ställa upp på detta. Två personer behöver. Är det någon som är frivillig? Här, nu kan ni gömma mig så att du hjälper mig. Ja, bara. Någon med en person till behöver. Då får man föreslå en kompis om man inte säger själv, eller hur? Det, alltså det är ju bara att gå igenom protokollet och räkna röster. Är det någon som kan ställa upp på det? Ni får klicka på något. Bengt Oberg föreslår jag. Ja, men då föreslår ju Bengt Oberg. Nog med förslag. Kan vi välja Sara och Bengt Oberg? Så har du Bengt Oberg. Oberg, sorry. Bengt Oberg. Kan vi välja dem? Ja, bra. Då tar vi det. Har vi justerat ett rösträknare. Då kommer vi till nästa punkt. Fråga om årsmötesstadge enliga utlysande. Och då vänder jag mig till Josefin. Hur har ni utlyst årsmötet? Vad står i stadgarna? Ja, enligt stadgarna så ska det kallas till årsmöte senast
4 veckor innan årsmötet. Och vi skickar ut kallelsen den 21 mars. Fredag, 4 veckor innan årsmötet. Bra. Kan vi fastställa att det var riktat enligt utlyst? Ja. Så gör vi det. Har vi föredragningslistan? Har ni alla hittat in till föredragningslistan? Den ligger ju förstås liksom på en Wikipedia här. Så. Är det någon som har några kommentarer till föredragningslistan? Nej. Kan vi fastställa föredragningslistan? Ja, vi fastställer upp. Nu tror jag vi kommer till lite längre punkter, de här formaliga punkterna. Då har vi ju en verksamhetsberättelse där vi ska få höra om allt vad faktiskt som har hänt under året. Både det är John som ska föredra den. Så varsågod John. Så, kan ni höra mig bra där bak i? Jag ska försöka hålla min röstnivå lite högre när vi inte har mikrofoner på plats här. Jo, till att börja med, tack så jättemycket för att ni alla är här idag. Det är jättekul att se er på plats, fysiskt också den här gången, och digitalt förklart. Det här är ju en bra och livskraftig förening, och det är väldigt spännande att vi har de här mötena regelbundet där vi faktiskt tar gemensamma beslut, har en demokratisk förening med en god grund här. Och vi har ju nu ett antal punkter där vi kommer att prata om både nu först verksamhetsberättelsen, men också verksamhetsplanen och verksamhetsinriktning för 2023. Och ni kommer att höra ganska snart att de här grejerna går in i varandra ganska mycket, för vi har långa projekt, stora insatser som har pågått nu under en längre period och som också kommer att fortsätta framöver. Där har vi en ung deltagare som ni har kanske i bakgrunden. Tack för att du var här. Alltid kul när man ser att medlemsgruppen minskar i ålder också. Vi har ju en, jag har själv försökt bidra med det. Jag har varit föräldraledig nu under ett och ett halvt, eller sen 6 månader tillbaka, kom tillbaka för en halv månad sedan. Och det har varit jättekul att se hur mycket som ändå har hänt under den här perioden. Jag har jobbat deltid i den perioden, men det har hänt jättemycket. Och vi har haft en väldigt bra fart på våra projektaktiviteter. Det har varit lite annorlunda när man som både jag och Andreas, som är verksamhetschef och operativchef, har varit föräldraledig under samma period. Så det har funnits en del utmaningar med det såklart, men det har rullat på jättebra och kansliet har gjort jättestarkt arbete under 2021 och 2022. Men vi tänkte göra lite annorlunda upplägg på presentationen just om verksamhetsberättelsen i år. Att inte att jag står och pratar hela delen, utan jag tänkte istället bjuda in några kollegor för att presentera om några av sina aktiviteter som de tycker har varit specifika höjdpunkter under året, som de tycker är jättespännande, där det har blivit en positiv utveckling helt enkelt. Vi brukar ju jobba ganska intensivt med vår verksamhetsberättelse varje år. Där vi ser det som en jättegod möjlighet att ta ett steg tillbaka och fundera, vad har vi egentligen gjort? Vad har vi åstadkommit? Vad har vi lyckats med? Vad är det som gick mindre bra? Vad vi vill ta vidare framöver i vårt arbete? Så att det är ett tillfälle att sätta sig tillsammans och analysera vår verksamhet. Och vi gör ganska omfattande analys. Som ni ser i vårt underlag som finns på Wikin, så är det ju ett antal olika områden. Vi har så kallade stories och failfest. Stories som är en positiv grej som vi upptäckt, där vi har jobbat och känt att här är vi någonting på spåren. Här är något som funkar bra, något som vi vill fortsätta skala upp och arbeta med. Och så har vi failfest där vi säger att här har vi någonting som inte gick så bra som vi tänkte, eller som har funkat annorlunda än vad vi trodde. Där vi ser att vi behöver ta med oss de här lärdomarna framöver. Då. Och det här är förstås ett väldigt bra tillfälle att liksom egentligen ta in den informationen, den kunskapen som vi fått under sista året. Använda den för också planeringen för kommande år. Då. Och den som är intresserad, som vill höra mer, kan man då kunna titta på vår wiki, föreningsvikin. Där finns ju allt underlag publicerat, så ni kan följa upp det efteråt också. Men sagt, nu kommer jag fokusera på 4 olika punkter för att liksom lyfta upp några höjdpunkter. Till att börja med tänkte jag berätta lite grann själv om den tematiska hubben för innehållspartnerskap som vi har dragit igång för ett par år sedan. Eller håller på att dra igång, kan jag säga. Det blev ett jättespännande år 2021 då vi hade en hel del tvära kast. Vi hade först ett löfte från att komma igång som en tematisk hubb från Wikimedia Foundation, där det skulle finnas stora möjligheter på finansiering för att bygga upp ett mjukvaruteam här i Sverige. Sen slutade typ alla chefer på Wikimedia Foundation i samma veva. Det var en massa av strul och det var en massa av dröjningar. Covid hände och så vidare. Så det var en hel del saker som helt enkelt skiftade prioriteringar i den organisationen och fördröjde saker.
Så att helt plötsligt var det inte lika säkert att det skulle bli så. Och skulle det bli den här stora mjukvarumöjligheten att bygga mjukvara i Sverige för hela Wikipedia då, så att säga, och mycket mer kom och så vidare. Så jag blev osäkerhet med det. Och de här arbetet med att bygga mjukvara kräver stora team, det kräver långvariga investeringar, stora resurser så att säga. Eftersom det inte var helt säkert längre, då bestämde vi oss, vi hade fått en del pengar för att fortsätta liksom, bygga upp den här tematiska hubben då, som är en ny typ av organisationsstruktur i Wikimedia-rörelsen. Det handlar om alltså att Wikimedia-rörelsen har tagit ett antal strategiska rekommendationer fram till 2030, där vi ska åstadkomma väldigt stora ambitiösa förändringar i världen. Och för att göra det så kände vi att det kanske inte är tillräckligt att ha små nationella Wikimedia-föreningar som den enda typen av organisationer. Vi måste också ha stora föreningar som kan bidra så att säga över större antingen geografiska områden som kallade regionala hubbar eller inom tematiska områden som är tematisk hubb. Och vi satte då på en tematisk hubb för innehållspartnerskap, det vill säga de typerna av samarbete med Kungliga biblioteket eller med museum eller med ett universitet som har stora samlingar med material och de vill få upp det på Wikimedia-plattformarna. Så hur gör man det på bästa sätt? Hur får man ett arbete liksom, inte bara i Sverige som där vi har kommit långt i digitalisering utan också i länder där det inte har riktigt kommit igång än. Vad kan vi ge för stöd så att det här materialet från hela världen kommer upp i plattformen i snabbare takt och att Wikimedia, volontärer och föreningar i olika länder kan känna på det stöd de behöver för att kunna jobba på ett bra sätt. Så det vi hoppades på var, vi tog ett steg tillbaka och tänkte om vi inte kan bygga den här mjukvaran som behövs för att göra det här på ett bra sätt, vad kan vi göra istället då? Och det vi landade ett antal experiment som vi har jobbat med och började under andra halvan av 2021. Kommer jobba med 2022 och även 2023. Så att ni kommer att se den här trenden över de här åren här. Pratar vi fort eller hör ni mig bra där bak i? Funkar det? Ja. Så det vi har gjort i alla fall, vi har tittat på just det här med tematikgruppen för innehållspartnerskap. Och vi valde att fokusera på fem olika områden. Till början med så känner vi att vi, innan vi ens körde igång med det, vi behöver förstå bättre vad folk är ute efter i rörelsen. Vi behöver förstå bättre vad folk har för specifika behov i olika länder. Därför behöver vi ta samtal med dem. Vi behöver prata med vilka mer volontärer från hela världen, med vilka mer föreningar från hela världen. För att förstå egentligen vad har de för utmaningar när de ska jobba med ett museum lokalt. Vad har de för behov av stöd. Och baserat på de här samtalen och intervjuerna så har vi då vi har tagit till oss den informationen, den kunskapen och idéerna och försökt att anpassa våra experiment och planer kontinuerligt. Det första vi har landat i då, att titta på de kommande åren här, det är en helpdesk. Och en helpdesk är en så kallad, eller det är egentligen ett sätt för oss att försöka ge ett stöd till en Wikimedia volontär eller en organisation i ett land som har ett behov. Att de kanske är jätteduktiga på Wikipedia eller på Wikimedia Commons, men de vet inte riktigt hur de kan få massuppladda bilder till plattformarna. Då kan de helt enkelt begära personaltid från oss. För det finns en ansökningsfunktion istället för att få pengar. För alla behöver inte ha pengar, utan det handlar om att de behöver ha teknisk hjälp eller stöd eller kompetens och så vidare. Då kan de höra av sig till oss. Det finns en ansökningsprocess då. Och sen kommer de att kunna få personaltid till sitt stöd helt enkelt. Vi började planera för det. Vi började planera för hur vi kan stödja den tekniska utvecklingen. Som sagt, vi hade stora idéer om mjukvaruutveckling som var väldigt ambitiösa tidigare. Så att hitta kommer fortfarande hoppas kunna plocka upp framöver. Men vi tog ett steg tillbaka. Vad kan vi göra nu som är punktinsatser som kan bidra direkt till strategiskt viktiga verktyg inom Wikimedia-rörelsen just som behövs för innehållspartnerskap. Alltså typ program för massuppladdning, program för statistik, program för arbeta med och allt sånt där. Så hur kan vi göra punktinsatser där och hjälpa till? Vi började under 2021 började identifiera de här verktygen. Vi började fundera vilka vi behöver ta kontakter med. Vi började fundera på olika modeller att bidra på. Sen började vi titta på den tredje punkten var med hur vi kan jobba med FN-organ, med innehållspartnerskap. Hur vi kan få dem att släppa material, hur vi kan få dem att börja bidra till Wikimedia-plattformarna. Det här är ju mellanstatliga organisationer så det är inte helt klart vem som har haft ansvar för dem tidigare. Så vi har ju haft Wikimedia Sverige, jobbat inom Sveriges gränser, Wikimedia Frankrikes gränser. Vad gör man med ett FN-organ som sitter i det som lämnar, som inte är så att säga en del av ett land specifikt? Sen har vi tittat mycket på kapacitetsuppbyggnad. Vi har sett att det finns jättestora hål i, liksom, om du vill börja bidra till Wikimedia-plattformarna som med innehållspartnerskap då, och vill förklara hur det funkar för en partner eller vill att de kunna sköta arbetet på stor del själv. Ja, men då vet jag att det finns jättestora glapp i de här informationsmängderna som finns på Wikipedia, dokumentation och så vidare. Och det vill vi göra en insats runt. Den andra delen var att vi såg en behov av att ha mer utbyte mellan Wikimedia-föreningarna. Så vi började titta på en så kallad grant, eller ett utbytesprogram egentligen, så vi kallar Grant Tour of Wikimedia. Och det här är något som är helt nytt som inte har funnits i rörelsen tidigare, som vi hoppas på starta igång nu under 2022. Sen hade vi en hel del insatser runt strukturerad data på Wikimedia Commons. Och det är egentligen att du metadavsätter bildfiler, eller mediafiler på olika sätt,
så att det blir lättare att söka på och hitta igen bildmaterialet. Och gör det lättare för en, alltså för en dator att processa informationen. Så vi har bearbetat det här materialet som finns från Wikilabs Monument i 20-tal länder. Och det alltså, vi har gjort 1 miljon förbättringar på Wikimedia Commons under mellan september och december. Så vi har ju automatiserat det här och hittat sätt att samarbeta med olika Wikimedia-föreningar. Sen har vi börjat titta mer och mer på Wikigap-initiativet för att se hur vi kan koppla det till olika den här typen av innehållspartnerskap. Hur kan vi dra nytta av det här stora initiativet som funkar jättebra i rörelsen och jättepopulärt för att knyta an det till olika samarbeten. Och jag tänker lämna över ordet till Josefin som kommer att prata lite just om Wikigap och lite grann vad vi jobbade med där. Och jag tänker att jag börjar nämna lite kort om vad Wikigap är. De flesta av er vet säkerligen det, men för att få en liten recap. På Wikipedia framförallt, men på våra plattformar generellt, så finns det ju betydligt fler biografier om män än om kvinnor. Det är ungefär ett förhållande 4-1. Så att 80% av biografierna på Wikipedia är om män och 20% om kvinnor. Och det vill vi ju hjälpa till att förändra. Och för några år sedan så började Wikimedia Sverige och Utrikesdepartementet att samarbeta kring det här och anordna ett antal event världen över och på ambassader. Och då växte det, liksom, det fanns ett intresse globalt från ambassaderna att utveckla den här idén och att sprida det på många fler ställen. Och sen dess har det ju växt och också fått en helt digital kampanj där man inte behöver vara med på något fysiskt event eller så. Och de senaste åren har vi också haft lite hybrid och helt digitala event, vilket vi ska titta lite mer på sen. Men fantastiskt! Och det är ju så mycket som bygger på det arbetet som lades grunden då. Och nu är det över 70 000 artiklar som har förbättrats och skapats genom de här åren av tusentals volontärer världen över. Så det är verkligen en framgångssaga. Och i år så var det då sjätte året som vi genomförde det här. Ja, just det, 2021 var det femte året. Och där behövde vi ju också då hitta lite nya sätt att jobba och försöka få den här kampanjen att fortsätta utvecklas. Så att två aktiviteter som skedde under 2021 var crowdsourcing av namn på kvinnor att skriva artiklar om och sen en global kick-off. Och den här crowdsourcingen utgick egentligen från Twitter och en tweet som uppmanade folk att bidra med namn på kvinnor som inte fanns på Wikipedia och som man skulle kunna skapa listor av helt enkelt och därifrån liksom börja beta av, för att det kan ju vara svårt att tänka på ibland så här, ja, men vilken kvinna ska jag skriva om då? Ja, men då kan man behöva ha en databas att utgå ifrån, så kan man liksom söka fakta utifrån namn istället för att försöka komma på namnen. Och över 10 000 namn kom in genom den här globala insamlingskampanjen. Sen såklart att en del var dubbletter och alla kanske inte uppfyller relevanskriterierna för att få en Wikipedia-artikel. Men att bara ha fått in 10 000 namn på kvinnor är ju helt fantastiskt. Så det var någonting gott. Sen ville vi ju i den digitala tidsserien som var för ett år sedan också göra någon typ av arrangemang. Tidigare har vi ju i Sverige haft fysiska arrangemang, bland annat tillsammans med KTH och Göteborgs universitet. Och vi ville hitta ett sätt att skapa den känslan. Och vid den tiden så hade det inte skett så många digitala Wikigap-evenemang. För att 2020 var det ju många som ställde in. Så att 2021 var ju en chans att göra det här digitalt. Så då hade vi kontakt med svenska ambassaden i Washington, svenska konsulatet i New York och den representationen, Sveriges representation till FN i New York också då, som tillsammans med Wikimedia DC i Washington ville genomföra ett arrangemang helt enkelt.
Och då testade vi att lägga upp det på ett sätt som vi också gör vid fysiska evenemang. Vi hade några inledningstalare och då var det de tre ambassaderna, eller ambassadörerna ska jag säga, från de här tre instituten som började. Och sen var det en utbildning i att redigera på Wikipedia som Wikimedia DC höll i. Och sen var det en skrivstuga, ett editathon. Och det här genomfördes via Zoom. Och på så sätt så lyckades vi inte bara hålla ett digitalt event, utan vi fick också många kommentarer i efterhand om att jaha, vad intressant att se att det faktiskt funkar att göra så här. Det är någonting som går och man kan skapa en känsla av gemenskap även i ett digitalt rum. Så det fick en dubbel effekt där. Och som den feedback vi har fått är att det gjorde att fler höll liknande digitala event, men på nationell nivå. Och det här är någonting som har fortsatt och som vi vill fortsätta utveckla, som vi kommer prata lite mer om senare. Men redan i år så blir det inte en kick-off, för att kampanjen WikiGap Challenge pågår ju redan. Men den 28 april så kommer det vara ett liknande event igen med de tre olika institutionerna, Svenska ambassaden, Svenska konsulatet och FN-representationen och Wikimedia DC, men också Wikimedia New York som har hakat på det här. Så att det kommer vara fysiska event i Washington och i New York, och så bjuds det också in då så att det blir ett hybridevenemang så att vi kan delta digitalt. Så att om det är någon som vill vara med på det så kan vi se till att dela mer information. Det var WikiGap. Nu vill jag lämna över till André som ska prata om Wikispeech. Yes. Tack. Jag kan börja med om ursäkt ifall min röst bryter halvvägs igenom. Det är förskoletiden. Så redan 2015 så började vi titta på en lösning som skulle göra Wikipedia mer tillgängligt för alla som har problem med att tillgodogöra sig skriftlig text. Antingen för att de har någon typ av synnedsättning eller dyslexi, eller för att de är en av stora breda gruppen av människor som helt enkelt lär sig bättre när de lyssnar än när de läser. Och med tanke på att Wikipedia är i ständig förändring, både i innehållet på artiklarna men också i antalet artiklar, visste vi redan från början att en datorgenererad tal-till-text-lösning var den enda möjligheten. Men eftersom Wikipedia också spänner sig över så stort ämnesområde och innehåller så många specialtermer, så var det självklart redan från början att det skulle direkt bli ord som lät konstigt med alla sedvanliga lösningar. Så den lösning som vi skulle behöva implementera skulle vara en där som fungerar precis som Wikipedia. Det vill säga att ser du ett fel så ska du kunna åtgärda det. Och ska volontärgemenskapen kunna åtgärda det. Inte vi bakom så att säga. Och slutligen så vet vi att tekniken för att generera tal är ju någonting som ständigt går framåt. Så det som vi byggde måste kunna vara möjligt att ändra det här i bakgrunden. Att den använder ny modern teknik utan att det kräver allt för stora ingrepp i det som vi redan har byggt. Så utifrån det så landade vi i Wikispeech. Där det första målet redan är uppnått. Det finns en fullt fungerande text-i-tal-lösning som gör det möjligt att lyssna på Wikipedia på svenska, engelska eller arabiska. Och när någon som läser ut låter fel så finns det en möjlighet för användaren att uppmärksamma det här felet så att det kan åtgärdas. I juni 2021 så presenterade vi Wikispeech för den svenskspråkiga gemenskapen och bad om tidig feedback. Och den 22 juli samma år så aktiverades det som en finess på svenskspråkiga Wikipedia. Och då ser det ut som jag här på bilden. Den togs igår så funkade det. Under 2022 så kommer vi arbeta med att förbättra Wikispeech ytterligare för att göra den tillgänglig till ännu fler användare. Samtidigt så
fortsätter vi utveckla de verktygen som krävs för att kunna samla in taldata från användare och gemenskap. Och det är nödvändigt för att vi ska kunna ta fram mer naturliga röster med artificiell intelligens. Så röster, både fler typer av röster, alltså inte bara en manlig röst utan en kvinnlig röst, röster med olika dialekter. Men också röster som helt enkelt låter mer som människor. Och det här är ett exempel på den här nya tekniken som har uppstått sedan vi började jobba på den här 2015. Som vi såg till att lägga grunden för att kunna plocka in när man var redo. Men det är inte bara det att det möjliggör nya röster, utan det är också en möjlighet att bidra med taldata till hela artificiell intelligens området så att den går, så att den kan träna så att den kan träna etiskt snarare än oetiskt som något annat. I dagsläget är det så att talsyntes både i hur den talar men också i talförståelse är speciellt tränande för främst engelskspråkiga vita män. Och genom att kunna bidra med mer taldata därför en större spann av människor och på fler språk så möjliggör man för att se intelligens inte har några inbyggda biasen. Vi arbetar även för att Wikispeech kan läggas till som ett officiellt tillägg i MediaWiki, vilket är så som vi har byggt den och tänkt från början. Så om du vill testa Wikispeech på svenska, gå in på svenskspråkiga Wikipedia, logga in med ditt Wikipedia-konto, gå in i dina inställningar och under finesser längst ner så hittar du aktivera Wikispeech. Gå sen till valfri sida, till exempel Wikimedia Sverige, och tryck på spela-knappen i botten. Som är där när man inte redan spelar. Då är den stopp nu. Pröva detta och sen så vill vi jättegärna höra från er hur ni tycker att det funkar och era tankar och idéer. Och det var min väldigt snabba dag. Tack. Jenny? Då lämnar jag till Jenny Wall. Ja. Jag vet inte hur många som känner till det, men förra året så tog vi emot ett arv, eller ett legat som det kallas för, på 4 miljoner kronor i aktier. Och jag presenterar det här för att jag jobbar också med insamling till den organisationen som jag arbetar. Och det här legatet, det kom från en testamentator som var helt okänd för oss och vi har aldrig som förening tagit emot ett arv eller ett testamente sedan tidigare. Och det gjorde att vi behövde innan vi ens valde att ta emot det här legatet så behövde vi göra ett förarbete för att se kan vi ta emot det, vad innebär en sån här process och vad behöver vi ha på plats för att, vilka behöver vi kontakta, vad behöver vi ha på plats för att det ska göra så att testamentatorns önskemål faktiskt uppfylls. Så under sommaren 2021 så startade alltså det här arbetet då en person ringde upp oss, en anhörig. Och vi tog då kontakt med andra organisationer där vi kollade med dem hur kan en sån här process se ut? Vad har de på plats? Vi visste redan att vi vill göra det här etiskt, vi ska göra det transparent. För både givaren som har donerat och även för familjen eller dödsboet som det kallas för. Och vi insåg att vi behöver ha en placeringspolicy på plats som var uppdaterad. Som Mattias skrev och vi andra bidrog till. Och där fick vi också hjälp från andra organisationer som redan hade sånt på plats. Vi behövde också titta på vilka riktlinjer behöver vi kommunicera utåt för att alla ska känna sig trygga med att det här går rätt till. Och vi tog då fram en landningssida där vi har beskrivit lite kort, men den behöver utvecklas lite. Men där vi har beskrivit lite kort hur vi som förening arbetar med just insamling. Vi tog emot legatet och kan nu förvalta personens testamente eller önskemål utifrån att vi har tagit vissa beslut, vi har tagit ett steg på väg att kunna, vi har helt enkelt beslutat att vi kunde ta emot det här arvet för att vi har resurser på plats och vi har också valt att lägga det i besparingar så att vi kan bygga upp verksamheten och på det viset då
se till att pengarna går till det den här personen vill att det skulle gå till. Och arbetet framåt, det innebär att vi nu har lite mer på plats för att börja jobba med testamentesgåvor. Och jag som har jobbat med insamling ganska länge vet hur viktigt det är att man alltid är respektfull och transparent när man jobbar med insamling, oavsett vilken typ av insamling det är. Och det är viktigt att vi jobbar med det utifrån givarens önskemål, oavsett om det är testamente eller någonting annat. Och vi hoppas också att vi ska kunna engagera så många som möjligt som kan bidra i det arbetet, så att vi gör det på rätt sätt. Vi kommer att dra igång ett program som det kallas för inom insamling, där vi jobbar med att kommunicera hur man kan gå tillväga om man vill testamentera. Och det här är såklart för att vi vill ge alla som vill testamentera till fri kunskap den möjligheten. För att tyvärr är det inte alla som vet om att vi är ett alternativ, och då väljer de någon annan. Så vi gör det här helt enkelt för att fler ska få möjligheten att testamentera om de vill det till det enda målet som de brinner mest för. Och det är ett större arbete som också handlar om hur vi kan komma ut som förening och visa att vi är ett alternativ även i andra insamlingsformer. Men vi kommer alltså börja titta på hur vi på ett bra och tryggt sätt för givaren eller donatorn eller testamentatorn så tryggt som möjligt, så att de vill bidra till oss. Det är i alla fall vårt mål framåt. Har du något att tillägga där igen? Nej? Ja, det var... Ja, men då tackar jag utmärkta drömningar. Då har det kommit en fråga här. Vad var önskemålen för denna gåva? Eller snarare, publicerar vi det någonstans så att alla kan se? Men framförallt handlar det om att se att de önskemålen som testamentatorn har faktiskt inte går, det är faktiskt någonting som vi kan göra någonting av. För det finns en risk att vi ibland i framtiden kommer att vara tvungna att tacka nej till testamenten och arv för att vi inte har resurser, för att personens önskemål kanske skiljer sig mot vad föreningens inriktning är, för att de inte har tillräckligt stor kunskap. Så mycket handlar det om att säkerställa att den här personens intressen inte gick, den här personens intressen faktiskt var i föreningens intresse också. Och det kunde vi bekräfta. För först så fick inte vi se, kunde inte se testamentet förrän senare. Så det var också en process att innan vi kunde läsa testamentet så kunde vi inte tacka ja till testamentet eller arvet, legatet. Och det som vi såg när vi läste testamentet och även kunde prata med dödsboet och de anhöriga, det var att den här personen har ett intresse för samma frågor som vi har. Och vi kunde därför se att vi kan fördela den här summan pengar som är fantastiskt generös på de arbetsområden som vi tror kan bidra mest till arbetet med kunskap. Så att det var väldigt mycket, det handlade väldigt mycket om att det inte skulle krocka med den personens önskemål. För då är det bättre att tacka nej och att dödsboet då kan fundera på vart ska personens pengar gå istället. Bra, tack så mycket för klargörande. Är det någon av de andra områdena som har någon kommentar? Nej, men då tror jag att man kan lägga verksamhetsberättelsen till handlingarna. En ordning bara. Kan vi öka respekten med en koppel? Mars. Vi tar med oss på koppel. Det kan vi göra. Ja, men då tar vi ett nytt beslut och lägger till den här personen på ytterslängden. Tack så mycket. Nästa punkt. Då har vi också en årsredovisning som ska dras, och den dras av
John. Varsågod, John. Det här är förstås ni alltid väntar på, ekonomiska sakerna. Ja, det är viktigt. Så håll andan nu. Ja, översikten för 2021. Vi hade ett bra ekonomiskt år. Vi hade en ökning av våra bokförda intäkter på 11 miljoner kronor. Och det är alltså en ökning med 19,5% från 2020. Att vi ligger över 5 miljoner kronor i intäkter är ett av de formella kraven för att bli till månstag till Postkodlotteriet, vilket är ett uttalat mål vi har haft nu i några år. Så att det här betyder alltså att om vi är nu markant över 5 miljoner kronor då, så har vi fallit någon formalia runt det. Vilket är viktigt för oss. Vi hade 11 stycken anställda under året. Det var 10,77 personer enligt kontrakten. Men väldigt många jobbade på deltid under året för att vi var tjänstlediga, föräldralediga, sjukdom och så vidare. Så att, det var, om ni kollar på budget eller var faktiskt kostnader, så var det inte motsvarande 10,77 heltid under året. Men det är det som är kontaktuellt i alla fall. Vi har också stöd från John Cummings, som är en av våra konsulter som har jobbat på UNESCO i flera år åt oss, som är Wikimedian in Residence. Och han gick upp, jobbat mer tid hos oss under året, och från ungefär halva, efter sommaren så började han få 80% hos oss. Vi har också minskat igen, tack vare att vi hade de här, heter det, som sagt, ganska stora mängder personer, som var nästan 30% som alltså inte har fått på kontoret under delen av året, och tack vare tjänstledighet och föräldraledighet och vidare, så hade vi en minskning av alla kostnaderna på 1,7 miljoner jämfört med 2020. Vi hade 6,87 miljoner kronor som vi hade i spenderingar. Det här var då sagt, vi hade också en något större kostnad i 2020 jämfört med 2021, för att vi hade första kvartalet var fortfarande, så att säga, världen öppen. Det var en del aktiviteter och event och sådana saker som, och resor som kostade. Men vi hade också en del mer personal på plats med 2020 för att vi skulle kunna sparka igång det arbetet med den klimatiska hubben. De har kortare kontakter. Tack vare det här legatet, arvet som vi har fått, så har vi nu kunnat föra in 4,41 miljoner kronor i våra besparingar. Vilket gör ju en väldigt god grund för oss framöver. Styrelsen föreslår att vinsten kommer att föras över till nästa års räkning. Totalt har vi 6,51 miljoner kronor i besparingar. Det är alltså 11 månaders drift som vi har i reserv då, helt enkelt. Och vi hade en, vilket känns här, från verksamhetschefs perspektiv, känns jävligt skönt. Det är ju väldigt, vi har ju alltid levt utifrån en knivsudd. Har vi inte fått in projektmedel under ett år genom olika ansökningar, så har man ju så att säga behövt revidera planerna markant. Nu har vi besparingar som innebär att vi kan liksom tänka mer långsiktigt, planera och jobba liksom mer över flera års perioder helt enkelt med våra aktiviteter. Vi har också arbetat för att, vi har ju haft ett kontinuerligt arbete med att minska våra beroende av Wikimedia Foundation. Wikimedia Foundation är stiftelse i USA som banden på Wikipedia för att donera emot varandra en kopp kaffe. De pengarna går till Wikimedia Foundation, sen söker vi projekt eller verksamhetsstöd från dem varje år. Vi har ju försökt att ha det som max 50% av pengarna som kommer från dem varje år. I 2021 då, så hade vi 45,48% som kom från Wikimedia Foundation. Och det bestod till stor del tack vare att vi fick det stora arvet. Hade vi inte haft det, hade vi haft ungefär 70% från dem. Det beror på att vi hade verksamhetsstöd, men vi fick också en klumpsumma med pengar för det här arbetet med tematiska hubben som var utöver det. Men vi ser som att vi har ändå bibehållit ett stort oberoende från dem. Vi fortsätter ha de här olika typer av intäkterna. Och arvet kan man se som en engångshändelse såklart, men det är också en, det är ändå en trend. Varje år har vi lyckats hitta någon möjlighet som har lyft oss till att faktiskt komma väldigt nära eller över den här gränsen. Vi hade inte några anmärkningar på ekonomiska revisor 2021, utan vi fortsätter ha bra rutiner runt ekonomiska. Jag känner mig väldigt trygg med att det kommer att fortsätta framöver också. Vi har OP-administration som hjälper oss med det också. Och etablerat kontakter med våra revisorer och så vidare. Och ja, har jobbat hårt och länge med att förbereda våra ekonomiska rutiner på ett väldigt stabilt sätt. 5,1 miljoner kom från Wikimedia Foundation förra året ungefär. Sen hade vi fyra andra finansiärer som bidrog med andra medel. Vi har också, vilket är kul, ökat våra donationer av medlemsavgifter med 23% jämfört med 2020. Det är ju framförallt är det donationer. Medlemsantalet ligger ungefär samma nivå, men det är fler som har pengar. Totala summan som stackas under 2021 för föreningsverksamhet under 2021, det nu står 2023 där, och framåt man kan säga, var ju då ungefär 8 miljoner kronor. Arbetet är inte spikat i skammen 2023, utan det får vi se när vi tar in. Det är ju styrelsen som lite. De projektansökningar som vi ledde, de var överlag väldigt framgångsrika. Vi hade en framgångsfaktor med 69% förra året, vilket är väldigt högt. Det har ju legat, det är ju alltså procentuellt av de medel vi har sökt.
Vissa ansökningar är väldigt små, då lägger man mindre tid på dem. Vissa större, då lägger man mer tid på dem. Och det får också en effekt vilka som går igenom. Men 69% av alla pengar vi sökte fick vi in. Det är jättehögt. Och vi experimenterade aktivt med att få in fler i personalen som jobbar med det här. Vi kan vara fler som hjälper oss åt framåt. Vi kan vara mer, ja, bygga tillsammans. Det är jätteviktigt. Just nu är det ganska personberoende. Efter räkenskapsårets slut, alltså början nu 2022, så säkrade vi verksamhetsstöd från Wikimedia Foundation på 3 år. Det är de här pengarna som jag har sagt har haft nu sedan föreningsgrundaren i stort sett från Wikimedia Foundation. Men sagt, det här för 3-årsperiod, 11 690 000 som vi kommer att få fördelat om 3 åren. Som ingen vet att vi kommer att ha. Så det är ingenting vi behöver oroa oss för eller fundera att det kommer att bli någon minskning på oss. Wikimedia Sverige har alltid lyckats få de pengar vi har sökt från Wikimedia Foundation. Men det är ganska unikt. De flesta Wikimedia föreningar har fått att ja, men nu, det här grejen tycker vi inte är så bra, så då kan vi bort 20% av verksamhet, liksom, såna saker. Det har varit alltid en förhandling, men vi har lyckats få det varje år. Men nu vet vi, men det är en osäkerhetsfaktor på oss. Nu vet vi att det kommer att ha de pengarna. Vi har också fått ett bidrag från 2,3 miljoner från Postkodstiftelsen. Där har vi fortfarande kvar att skriva kontrakt och göra en slutgiltig liksom, version av vårt projektansökan, men det är bekräftat att vi kommer att få de pengarna. Vi kommer att ta fram en vidareutvecklad version till, av den här projektidén då, under kommande veckor här. Sen har föreningen, jag har sagt, jag säkert väldigt mycket pengar både för verksamhet och besparingar. Totalt så har vi alltså 32 månader verksamhet i dagsläget på kontot. Eller med kontraktuellt säkrade medel. Och det här räcker alltså fram till 2024 i november. Så har vi liksom, efter det så har vi inga pengar kvar så att säga. Men fram till det har vi sagt. Nu är det liksom bara att fylla på resurserna så att säga. Med nya ansökningar. Men det gör ju att vi har ju, som sagt, en gång, mycket längre tidshorisont där vi kan jobba. Jo, det var det jag hade om det. Tack så mycket, Jan. Här kommer det att finnas en fråga om ekonomi, men vi kan inte få det här som är kvar. Får du någonting att säga? Ja, vi har fått en fråga här. Ambitionen att öka medlemsantalet verkar inte ha lyckats. Vad gör vi annorlunda 2022 för att lyckas bättre? Jan Einar. Det är en jättebra fråga. Det här är ju en, det är en väldigt... Det är något föreningen har kämpat med från början. Hur förklarar vi vad vi kunskap är? Varför ska man bidra till Wikipedia? Det finns ju redan och det är så himla bra. Varför ska vi gå med här och varför ska vi bli medlemmar? Vad gör ni egentligen? Det här hela det arbetet med kommunikationen runt vad föreningen står för och varför vi är viktiga. Det är något vi har försökt att utveckla under flera års tid. Vi har gjort ganska stor insats med det även 2021. Det vi inte hann med förra året, och det berodde på att covid satte käppar i hjulen. Och att köra de här medlemsvärvningskampanjerna vi hade planerat för att köra på stan. Vi har så kallade face-to-face-insamlingar där man har värvare som är på stan och förklarar vad Wikimedia Sverige är. Något vad vi håller på med och hur man ska stödja oss. Och det hade vi planerat och det var redo att köra igång. Men sen kom det nya restriktioner så då var vi tvungna att stänga ner det. Och det var den stora liksom kampanjen vi hade. Sen har vi kört en... har vi försökt såklart att lyfta upp det här mer på vår aktivitet och så vidare. Vi märker dock att det är svårare att övertyga folk att bli medlemmar i föreningen när man inte träffas fysiskt och inte har en typ av aktiviteter också. Så vi hoppas både det faktum att vi går tillbaka till en mer vanlig verksamhet med där man har den trevliga sociala aspekten också med en förening för att skapa mer intresse och att vi ska kunna mer, alltså, ha aktiva värvningskampanjer. Jag kommer komma tillbaka till det om verksamhetsplanen igen mer om det också. Men det är väl en... Bra, då kommer vi till det här att det är vatten av balans och resultat. Det är fler som har utfört oss. Det finns ett visst om vi har här. Om vi fastställer balans och resultat. Vi kan säga ja. Vi gör det. Och sen har man också ett beslut där om han har man uppkommande inte en förlust. Och då är det så att det är ett förslag att vi kommer att få en förlättning. Vad som har en kommentar till det? Nej, det går inte riktigt. Ja. Kan du besluta att det är först att vi kommer att få en förlättning? Ja. Tack. Vidare. Och det är ett fullständigt program. Och det är ett fullständigt program som kan ta handlingarna. Det är ingen förra dag. Och sen, ni kan förfalla er. Och sen är det väldigt viktigt att alltid på ett bra sätt. Och ja,
har inget annat. Kan vi lägga konkreta förhandlingarna? Ja. Och då kommer vi till den här nästa punkten som är en beslutspunkt. Och det handlar om ansvaret för miljö. Nu har vi gått igenom ekonomi, revisionsrätter och insyn med ansvarsförfarande. Och har jag också en kommentar här också innan vi finns frågor som är färdigt? Här är det en beslut. Kan vi ge styrelsen ansvarsfrihet för ordet? Ja. Tack så mycket. Ja, men det är väl alldeles utmärkt. Ja. Och jag tänker att vi säger 10 minuter. Ja. Och så kan vi se när folk kommer tillbaka då. Men vi sitter om 10 minuter. Det finns kaffe, te och bullar för oss som är på plats. Och jag hoppas att ni som deltar på distans också ta lite fika. Men jag mutar här så länge och så återkommer jag också i sändning. Och nu har vi ju tittat bakåt och det mellan 2021. Så nu är det dags att titta på framåt och titta vad händer nu, vad händer framåt. Och då har vi först verkligen. Ja, men de här är ju också mer en dragning. Sen kommer vi ju till verkligen och kommer inte att rama. Där är ju vi börjar med verkligen. Varsågod. Ja, till att börja med så har jag fått en fråga i chatten som jag kanske kan svara på innan. Som också går in i verksamhetsplanen, så det passar bra. Ja, det var ett förtydligande om det här med om det var hemligt med det som stod i testamentet och om vi kunde publicera det eller inte. Mm. Ja, alltså i korthet, alltså, testamentet listade ett antal organisationer som skulle motta medel och det fanns inga specifika krav där. Så att det är ingenting som är hemligt på det sättet. Det vi behövde se var ju om det fanns något skrivet innan vi kunde säga ja. Det var det Jenny pratade om, då, att vi behövde ju ha testamentet officiellt och se vad som stod där i och kunna behandla det. Sen var det ju som sagt förberedelse hur vi som organisation ska ta emot så stor summa pengar. Det är ju, och hur vi ska hantera det på ett bra sätt. Så det är ingenting att publicera än som behöver och inget heller med. Ja. Ja men som ni kanske här känner igen, kanske sedan tidigare år om ni har följt våra årsmöten. Vi har ju eller läst våra verksamhetsplaner eller verksamhetsberättelser. Vi har 4 stycken programmatiska områden vi jobbar efter. Och det är tillgång, användning, gemenskap och möjliggörande. Och varje programmatiskt område har ett antal projekt kopplade till sig. De här olika projekten har arbetat mot för att nå olika målgrupper i samhället. Och tillgång som programmatiskt område, det handlar om att vi ska tillgängliggöra material. Alltså på Wikimedia-plattformarna från olika partners. Alltså hur vi jobbar med Kungliga biblioteket för att få deras material på plattformarna. Hur vi jobbar med den här hubben för att det ska globalt ska kunna komma upp material. Användning, det handlar om att hur vi ska få folk i allmänheten, folk på stan, vem som helst, att börja använda materialet. Och känna till att det går, hur viktigt det funkar, hur vi kan använda materialet. Så få en förståelse för källkritiskt tänk runt materialet också. Gemenskapen handlar om att vi kan ge stöd till volontärer som bidrar till plattformarna eller till föreningsverksamhet. Och se till att de här grupperna växer. Möjliggörande, det handlar egentligen om att föreningen ska stärkas och organisationen ska bli bättre och mer effektiv och klara större projekt och sådana saker. Vi tog en ny strategi 2021, fyraårsstrategin, som ger oss guidning här för hur verksamheten ska utformas och hur vi kan prioritera mellan alla möjligheter som vi har. Så som förening så har vi jättemycket möjligheter. Vi får jättemycket förfrågningar om samarbeten, vi har jättemycket idéer om hur vi kan skapa mer engagemang, vi har jättemycket idéer om hur vi kan få mer synet och så vidare. Men vi hinner inte allt, det är en liten organisation. Vi måste prioritera och strategin hjälper oss att ta de besluten och välja vad som faktiskt, ja, från våra medlemmar och alla ni som har med till fram den strategin, vad bör fokusera på. Jag kommer att berätta lite grann nu även här. Jag kommer att fokusera på de 4 stora områdena där vi har jobbat. Ni kommer att höra att det går in i det vi började med 2021 i verksamhetsberättelsen. Och vi kommer att satsa på. Sen finns som sagt mer material
om vad vi planerar att göra, mer detaljer och så på vår, på Wikin då, på föreningsviken, om det verksamhetsplan finns publicerad. Men det är också alla projektsidor som publiceras, ni kan läsa mer om enskilda projekt. För tillgång, den största initiativet där, vi fortsätter ju med samarbete med många svenska museer och bibliotek och arkiv och universitet och så vidare för att tillgängliga material. Men den stora nya är ju det här initiativet med hubben då. Det arbetet började med experimentellt 2021, kommer vi nu att fortsätta med 2022, det kommer också sträcka sin stora 2023. Det vi har förra året, 2021, var mycket planering. 2022, nu handlar det mycket om att helt enkelt komma igång med arbetet och framförallt, alltså det kanske viktigaste, de här experimenten inom nya områden där vi har mycket överlapp med andra Wikimedia-föreningar, hur vi kan hitta samarbete med dem och skapa intresse och engagemang från volontärer och Wikimedia-föreningar över hela världen så att de också bidrar till arbetet aktivt. Så att det inte är Wikimedia Sverige som bara kör på, utan det liksom fler kommer in och vill engagera sig. Vi hade de här intervjuerna som vi hade som vi började med 2021 för att förstå vad folk hade för behov. Det här har vi sammanställt på en rapport som vi kan arbeta vidare med så att vi också publicerar och delar med oss av kunskaperna. Men vi kommer också, vi hade nu jättebra samtal och kontakter med massor av Wikimedia-föreningar över hela världen, så vi vill också ta nytta av den här kontakten och att vi nu känner varandra. Och helt enkelt försöka bygga nätverk runt det här så att vi kan liksom ha mer kontinuerliga utbyten och inte bara att det blir en one-off-intervju så att säga, tack för informationen, nu vi har som tre år igen, utan vi försöker ha en kontinuerlig utbyten. Sen handlar det sagt, är ju säkert mycket på många sätt, liksom, det spelar in i alla de andra punkterna. Då. Sen kommer vi fokusera på det här helpdesk jag nämnde, där vi ska ge den här servicefunktionen för att kunna ge volontärer och Wikimedia-föreningar stöd med innehållspartnerskap. Och vi har fått in vår första ansökan där, om hjälp, som nu har behandlats av den nya internationella kommittén som vi har tillsatt, som är en expertkommitté, en expertgrupp, som från företrädare, volontärer från Wikimedia-rörelsen internationellt. De har bra kunskap om just hur man kan ha bra innehållspartnerskap. Och de behandlar de här frågorna och säger, men vad tycker de om det här är ett bra initiativ, ett bra förslag som vi börjar stöd till? Bör vi prioritera det här jämfört med andra förslag som vi får in? De har gjort den första försöken med det och tagit fram en process runt det. Och liksom har gett oss en inriktning hur vi som Wikimedia Sverige som tematisk hubb arbetar för att uppfylla det här begäran. Och det kommer vi börja med nu. Sen kommer vi försöka få in fler förslag från andra Wikimedia-föreningar och så för att kunna ge kontinuerligt stöd till olika organisationer som har behov av det. Vi kommer att utveckla en hel del material för och resurser för att bygga kapaciteten i rörelsen. Som sagt, vi såg redan 2021 att det finns ett stort behov runt Wikidata och Wikimedia Commons. Att den information som finns där är bristfällig och vi behöver jobba med det. Framförallt så såg vi mycket av det vi är experter på i Wikimedia Sverige, eller har vis generellt. Kanske jag inte indirekt, men bland många av mina kollegor som är fantastiskt duktiga på den rent tekniska dokumentationen. Alltså de jobbar med massuppladdning. Hur går det till? Vad behöver man ha för material för detta? Och så vidare. Där såg vi stora klapp. Liksom. Men även mer, så att säga, den delen av Wikimedia-rörelsen som jag kanske känner mig mer hemma i. Men hur kan man gå tillväga för att redigera? Hur kan vi bidra på ett effektivt sätt med strukturerad data på Commons? Alltså hur du lägger till den här materialet som har saker. Saker är jättemycket. Så det är både här väldigt, väldigt teknisk dokumentation men också det mer som att de flesta som vill börja engagera sig på Wikimedia-plattformarna kommer att se där vi ser stora hål. Och vi kommer att titta framför på Wikimedia Commons och på Wikidata för att förbättra material där. Sen som sagt den här Grand Tour of Wikimedia, det här utbytesprogrammet som vi kommer att köra igång. Vi har ju skött det såklart förra året för det var ju fortfarande covid, vi visste inte skulle komma nu hur det skulle se ut nu under 2022 heller. Förhoppningen är att kunna köra igång det under slutet på året. Vi har identifierat ett antal olika utlysningar då för finansiella medel som man kan få för att bekosta det hela. Och vi har också fått en buy-in från ett antal föreningar i Wikimedia rörelsen som vill vara med och ta emot folk. Så vi tänker att man kommer att resa runt mellan ett antal föreningar några dagar per plats och därigenom liksom lära sig vad föreningarna jobbar med och hur de jobbar och deras bra material som vi tar vidare och sånt. Så kommer att också föra med en kunskap till nästa gång som man besöker. Ja, det här frågar jag hos Wikimedia Sverige när de besöker Wikimedia Norge. Alltså, när de går till Wikimedia Tyskland och kan säga men det här har vi sett de första organisationerna. Så får man mer kunskap hela tiden. Och så bygger man också ett nätverk mellan de här personerna som har varit ute och rest. Så att man får bli kontinuerligt utbyte. Och vi har sagt, vi har tre stycken Wikimedia föreningar som är med på tåget så här långt. Vi kommer att försöka få fler att bli med. Och det är både då, och då tänker vi som är bra att ta emot folk. Som har sätter av personaltid, kontorsrum och så vidare. Sen är det också alla som vill skicka folk. Som vill delta i utbytet. Sen kommer vi att titta på hur vi kan utveckla tekniska verktyg.
Vi har ju som sagt, vi identifierade 3 stycken verktyg som vi känner var väldigt centrala för rörelsen. Pattern Plan, Open Refine och ISA Tool. Om ni är aktiva på plattformen kanske känner igen de här. Det är använt väldigt intensivt av väldigt mycket personer. Vi har dock haft en del säkerhetshål och en del problem med vissa av dem, så vi behöver jobba aktivt med. Det finns en del arbete med Open Refine som är i planeringsstadiet och vi har varit med och kunnat delta. Och vi såg en del alltså, så långsiktiga behov av att kunna ge stöd. Alltså för att bygga upp en inte bara en punktinsats, vilket vi har gjort nu. Så här långt har vi hjälpt oss liksom, lösa en del akuta problem, så att säga. Det är så långt vi har kommit nu. Nu vill vi hitta formerna för att kunna liksom, ge kontinuerligt stöd över tid. För att de volontärer som har driften, startat igång den här projekten och har gjort grymt arbete här och inte ska bli utbrända för att de håller på för 10 år liksom, och får massor av klagomål och problem för att de, liksom, det är ständigt backlog på saker att göra. Hur kan vi liksom, både bidra med personaltid för att hjälpa till och avlasta? Vad kan vi bidra i, runt omkring? Så att man kanske älskar att utveckla, men man kanske inte älskar att kommunicera. Du kanske tycker det är jättekul att skriva kod, men dokumentationen, det är ju så jäkla tråkigt. Vad kan vi göra där liksom, istället? Fylla i liksom, de sakerna luckorna. Och vad kan vi göra för att täcka om det finns direkta kostnader för underhåll? Vi kommer att ta in en ny person, en konsult på det, som har hjälpa till med start nu här i maj. Det är inte... Vi, fortfarande kontrakt här, jag säger inga namn än så länge, men som är från internationella rörelser som har gett upp genom det här. Så kommer börja jobba för oss med det. Vi kommer att titta på samarbete med mellanstatliga organisationer. Vi har dragit igång jättemycket bra samarbete med FN-organ. Och de har alltså, de har visat jättestort intresse för att jobba med oss. Vi har ju haft John Cummings som har jobbat för UNESCO i många år, så han har liksom nästlat sig in på alla möjliga centrala möten där han tar massa beslut. Olika gemensamt, att olika kommunikatörscheferna har ett möte och där vill de presentera hur vi kan ta nya inriktningar tillsammans. Så har de pratat om att vi ska prioritera Wikimedia-rörelsen. Ja, men hur, så långt vi kommer liksom. De vill jobba med oss. Hur kan vi faktiskt jobba med dem effektivt? De har ju liksom obegränsat med material. Alltså det är ju en enorm organisation, enormt mycket folk, de har fått jättemycket material. Vi är små och begränsade i våra möjligheter, hur kan vi bäst stödja dem? En sak vi tittar på där aktivt är hur vi kan bygga upp, implementera Wikimedian Residency-program egentligen för FN-organ. Wikimedian Residency är att en person som är kunnig inom Wikimedia-rörelsen kommer till organisationen, jobbar hos dem. Alltså, de sitter på deras kontor helt enkelt, en digitala kontor då, och vad heter det, försöker ge dem aktivt stöd för hur de kan släppa material. Det är inget nytt koncept, däremot har det, och John Cummings som sagt varit det på UNESCO, men vi har ju liksom inte haft det, ett uppbyggt system i rörelse hur vi kan hitta en bra person, inte bara från liksom, för att vi råkar känna någon person, utan för att det är faktiskt en kompetent person från ett land som de FN-organ vill jobba inom. Och där behöver vi titta internationellt, vi behöver ha planer för det. Vi kommer jobba mycket runt det. Sen så kommer vi att fortsätta med strategiska datauppladdningar. Som sagt, jag nämnde, vi hade gjort 1 miljon förbättringar förra året. Vi kommer att fortsätta på ungefär 1 miljon i år för att helt enkelt göra material sökbart på ett annat sätt på plattformarna. Vi kommer också fortsätta arbetet med att få upp mer data om alltså kulturarvsinstitutioner från hela världen, museer, bibliotek och arkiv, officiella databaser som finns, men som har släppt en fria licens men som inte finns på Wikidata. Då laddar vi upp det så att det går att söka. Man kan se alla världens museer över tid såklart. Det här är ju liksom en långsiktig projekt. Vi fortsätter med det och det känns jättespännande. Och det lägger oss grunden för att kunna ha olika tävlingar och så vidare. Sen runt användning, som sagt, Wiki Speech. André pratade om det tidigare idag. Ni känner till vad det handlar om. Det vi fokuserar på nu i år, vi kommer att göra en större ansökan runt detta för att helt enkelt få igång Wiki Speech på fler språk. Det är varje språk man ska lägga till. Vi ska ha 3 språk nu, som vi vill lägga till 4, 5, 6. Så är de i pipen, men hur, det är ju en process för att få till det. Man måste ha diskussioner med gemenskaperna, man måste få in det tekniska, så att man måste skriva en plan som man underhåller och så vidare. Vi ser ju också det här behovet av de här insamlingsverktygen som vi nämnde. Som vi har nästan färdiga, men vi har inte riktigt nått ända i mål. Och där måste vi investera mer resurser för att ta det i mål och testa det. Och se, när man kan börja testa sakerna live, det är med alla saker som man har missat, och då kommer det krävas mer resurser. Så att vi har kommit väldigt långt, men vi har fortfarande hela saker att göra där. Sen ser vi också att vi har ganska många spännande möjligheter med externa partners som börjar hända till på det här helt enkelt. André pratade om det här just med behovet av att när man skapar talsynteser och taligenkänning så behöver man taldata. Och taldatat som sagt är baserat på vita män i telefonen i stort sett.
Så hur kan man ändra det? Så att det alltså här är det som är tillgängligt, alltså som vi kan stoppa in i våra AI så att säga och bygga de grejerna. Eller inte vår, men KTHs AI. Om vi vill ha fått mer röster, mer personer som finns representerade, men då måste vi samla in det här på något sätt. Och då vill vi både köra aktiviteter och event runt det här. Jobba tillsammans med funktionsnedsättningsorganisationerna för att de ska engagera sina medlemmar, jobba med allmänheten för att få folk att bidra, jobba med mediegemenskapen för att man ska ta lite sin volontärtid, en del av volontärtiden och spela in sin röst i några timmar, sugs in i systemet och sen blir det mer och mer bättre kvalitet för flera personer. Vi har också sett att vi, som sagt, när man börjar prata om de här frågorna, det finns jättestort intresse från väldigt många afrikanska organisationer som säger att det här funkar inte för dem. De har dialekter, de har andra språk och så vidare. Men också så här, bara brytningar och sådana saker som inte funkar. Då kan man inte nyttja de här systemen och vill jobba med oss. Jag ser också att Europeiska kommissionen har varit i kontakt med flera gånger om det här, för de ser stort intresse för alla europeiska språk ska funka, inte bara de vi har nu. Och så vidare. Och vi har också diskuterat en hel del med Google som har varit intresserade av det. Vi har börjat diskussionen med Google för att se hur de kan släppa material under fria licens som vi kan inkludera i vår plattform. Sen den sista vi har sett där är att en möjlighet är runt det kallade oral citations. Oral citations, det är alltså orala, eller muntliga citat kanske man ska översätta det till. Det är egentligen en form, har man skrivit en text, så är det lätt att citera. Om du är från en del av världen där det inte finns så mycket skrivet om din kultur, då blir också mindre, eller en större svårighet att få det repeterat på Wikipedia helt enkelt. Och ett sätt att komma runt det som har varit diskussionen 2012 i Wikimedia-rörelsen är det här just nu, hur man kan spela in kunskap och samla in kunskap på ett effektivt sätt. Vi är inte experter på det femöre. Vi har inte heller något intresse av att leda den frågan. Men eftersom vi bygger nu alltså mjukvara för att kunna samla in taldata, så är vår teori, vår tes, är att det borde kunna gå att anpassa den på ett ganska bra sätt för att kunna sköta det laget också. Fråga här om det. Blir det ett fungerande samarbete med Lingua Libre eller är det för olika angreppssätt? Alltså, det finns ju flera plattformar som Lingua Libre är en Common Voice som Mozilla driver en annan. Det finns också en del av olika projekt som drivs i olika forskargrupper och så, som alla syftar till att samla in taldata och som släpper ut fria licenser. Frågan är vilken typ av taldata man samlar in och hur man gör det och vad man kan säga, lätt att stoppa in i våra system. Lingua Libre fokuserar ju framförallt på ett ord, korta meningar tror jag också. Så och där har ju det är ett jättebra komplement. Men det är sagt, det gränsar till vissa ord. Vi vill ju ha så långa meningar som möjligt egentligen, så att det blir naturligt flöde i rösten och så vidare, så att man bättre talsynteser. Men enskilda orden är jättebra, för att då ser man till att de isländska vulkanerna är korrekt uttalade. Det är liksom inte fyskan. Men så att det är ju, de kompletterar man jättebra. Och poängen här är ju att ju mer öppna resurser som finns tillgängliga, desto bättre blir det för alla. Så det är därför vi ser att stora kommissionen, Google och så vidare är intresserade av att jobba med oss. För att det här, alla ser behoven. Det är inte alla som har planer för hur man ska lösa det. Sen har vi har ju haft jättebra samarbete med KTH under många år. Samma med projektet. De driver ju den svenska taldatabasen. Språkbanken Tal. Och det är också en resurs som håller på att byggas upp med svensk taldata. Delar av det här under fria licenser. Så vi försöker hitta olika ingångar, både att bidra med vårt material men också att suga in material. Ja, var det någon ytterligare fråga? Nej, tack för svaret. Så runt gemenskapen då. Där har vi fokuserat på Wikimedia för hela Sverige. Vi har ju som ett mål för Wikimedia Sverige som några år tillbaka. Vi ska försöka bli en folkrörelse. Och en folkrörelse består av medlemmar och deras engagemang. Och det syftar ju att man bygger en rörelse underifrån. Vi får ett bra initiativ, bra idéer och engagemang från oavsett vart landet befinner dig, oavsett vem du är. Och vi vill ju vi vill att det ska vara lätt att komma in och kul att stanna kvar. Och vi kommer att jobba aktivt nu under året för att öka vår kommunikation med det här. Och vi kommer att jobba för att organisera olika evenemang. Vi kommer att fokusera på främst 3 län för att ha aktivitet för att rekrytera medlemmar. Och för att engagera volontärer och skapa lokala grupper. Vi hoppas att det här ska skapa en stor synlighet för föreningen och att vi ska bli mer välkända. Och det är ju så att säga grunden för att vi ska kunna skapa en levande livskraftig förening över tid i hela landet. Vi har fått finansiering på skolskriften för det här och vi har tagit fram den nya versionen av den ansökan så att säga, baserat på den feedback vi fick. Och mycket av det vi kan säga redan nu i alla fall, vi kommer att stötta volontärer och medlemmar fortsatt. Vi kommer att ta fram riktat utbildningsmaterial, moduler av alltså paket beroende på vilken
är du ny förtroendevald i föreningen och vill bara innebära vad styrelsen att lämna, men att minska den tröskeln så att säga genom att vi har förberett utbildningsmaterial. Eller om du är volontär och vill ordna en skrivstuga, men vad krävs det? Eller du vill ordna en fotosparing i ditt samhälle, men vad krävs det? Alltså vi minskar trösklarna genom det och har kommit ganska långt i det, men det är fortfarande en hel del kvar att jobba med det som vi tar vidare. Vi kommer att ha ganska mycket riktade insatser mot att öka mångfalden, framförallt mot vi har ju kvinnor och hbtq-personer som vi behöver öka runt. Vi vet att vi behöver också undersöka mer exakt hur vi ligger till i de här olika grupperna. Vi ser också att vi har ganska hög medelålder i föreningen. Så hur kan vi jobba för att engagera mer barn och ungdomar? Vad kan vi ha för aktiviteter som passar dem? Hur kan man skapa ett engagemang där? Och vad är lämpligt? Vi har ju gått lite grann från att tänka väldigt fokuserat på hur kan vi få folk att bidra på plattformarna till hur kan de bidra till kunskap allmänhet. Och det är två olika frågor. Runt möjliggörande så kommer vi att fortsätta arbeta väldigt intensivt runt insamlingsarbete med Sverige. Vi har ju en finansieringsplan som vi tar styrelsekansli uppdaterar 2 gånger per år. Vi har 10 stycken huvudområden som vi har sett. Här finns det pengar att hämta, här finns det möjligheter för föreningen. Vilka ska vi prioritera, hur ska vi jobba med det? Och vi har valt att fokusera på inom 6 av de här olika områdena de kommande 12 månaderna. Vi kommer att fokusera specifikt på insamlingsarbete. Vi vet att när Sverige är ett rikt land, vi har möjligheter att samla in pengar. Vi har inte jobbat så aktivt med det tidigare. Vi ser det som ett problem både för rörelsen, för att just nu så är det en grupp på, jag vet inte hur många de är, 20 pers kanske, som jobbar för Ikmera Foundation med insamling, som sköter det hela globalt. Det är en ganska lite. Det räcker med att de blir sjuka samma vecka i stort sett och slutar insamlingskampanjen att funka. Det är lite alla ägg i samma korridor. Så vi ser ju att det finns ett behov. Det här är inte något som vi har bara vilket med Sverige tänkt på, utan det här är något som hela rörelsen börjar fundera på. Hur kan vi jobba även med de nationella organisationerna för att samla in pengar på ett effektivt sätt? Så vi har väldigt mycket kontakter nu med olika motsvarande. Jag jobbar med det på vår sida, liksom insamlingsarbete. Vad är Jennys motsvarighet i Tyskland eller i Storbritannien eller USA? Och hur kan vi utbyta erfarenhet och kunskap? Det har kommit igång när det utbytesarbetet, alltså nätverket. Men det finns mycket, mycket kvar. Vi har mycket saker att implementera den kunskap vi har samlat in. Och vi ska ha nya system, vi ska sparka igång här tekniska system för att kunna bättre hantera donationsuppgifter, konstationer och medlemsuppgifter. Så det blir lättare att få kontakter och följa upp och helt enkelt bidra till en bra upplevelse för de som ger oss pengar och de som vill bli medlemmar. Vi kommer specifikt att fokusera på testamentet som Jenny nämnde, men också på face-to-face-insamling, alltså på stan för att samla in nya, eller få bli medlemmar eller samla in pengar. Men också att vi har ju ett antal webbplatser som är väldigt välanvända webbplatser. Vi har wikipedia.se som föreningen styr över. Men där vi inte har haft banner, vi har inte haft någon reklam där. Vi har inte haft, alltså nu menar jag inte reklam för att vi säljer reklam, utan reklam för att man kan bli medlem för Wikimedia Sverige. Och att man kan donera till Wikimedia Sverige. Den typen av banners på, skulle kunna läggas upp på de plattformarna. Vi vill börja titta på hur vi kan göra det på ett bra och snyggt sätt. Du ser en hand i lokalen. Frågan var om ni inte hörde det mer online. Om det fanns något svårt, eller om det var tveksamheter från folk som vill donera där det inte finns swish-möjligheter och andra sätt att betala något som har presenterats på via bannern. Det finns inga swish-möjligheter när det går via bannern, för det är Wikimedia Foundation driftar det. Wikimedia Foundation är en amerikansk stiftelse och de vill inte ha bankkonton i Europa, för då behöver de följa all banklagstiftning och så vidare i Europa. Så det är jättekomplicerat för dem att sätta upp en sån grej, och det krävs att kunna ha swish. Så det är därför det inte finns, och de kommer aldrig att sätta det. Som det låter nu kommer de aldrig att sätta upp det heller, utan de har valt att inte göra det. Även om de vet att det finns en minskad mängd personer som går ge pengar. För att det är så himla komplicerat tydligen. Däremot så går det att swisha pengar till Wikimedia Sverige. Så det är det som vi får också den frågan väldigt ofta. Hur man, de alternativa sätt att ges som finns, de försöker vi presentera när vi har möjligheten för det. Vi har också haft förra året hade också ett utskick tillsammans med Wikimedia Foundation om den möjligheten. Att för de som har gett pengar tidigare, de vet om att det också finns möjlighet att ge direkt till Wikimedia Sverige. Det kommuniceras ju inte i bannern. Det är ju bara att tilldriften av Wikipedia. Liksom.
Och vi får ju pengar från Wikimedia Foundation varje år. Men det är ju inte till oss pengarna går med via Bandit. Vad är svar på frågan? Ja, men det var fett. Det är ju styrelse som fattar beslut om Öresundsbanan, men vi ska titta till på en medfritt. Det är någonting vi tittar med, men när man ska jobba vidare med det här. Så, någon kommentar, fråga i rummet. Såklart, såklara dragningar här. Just för har du någon mer fråga? Nej? Nej? Bra, men då lägger vi den här till handlingarna, verksamhetsplanen. Och verksamheten är inte möjlig om man inte har en budget. Så då har vi också en budget som Erik ska göra. Ja, jag heter Sven-Erik Jonsson och har varit föreningens kassör i några år. Den verksamhetsplan som John nyss presenterade, den kräver ju också pengar, och det är plan och budget måste ju vara i god samklang om man ska kunna genomföra planen. Och vi har under en följd av år nu kunnat uppvisa en god ekonomisk eller stabil ekonomisk status. Och jag kommer att beskriva här bilden för 2022 då. Och 2022 kan jag säga, det är inget undantag. Som jag hört lite tidigare, va, så har vi med kända intäkter så klarar vi oss fram till november 2004. Det här ska väl mera ses som ett räkneexempel. Jag tror inte att vår verksamhet har den volym, den är sannolikt större om två år än vad den är idag, va? Men det kan tjäna som exempel på den buffert vi har. Därför den ger ju både möjligheter, och i det fall det skulle inträffa sämre tider så är det ju också en buffert som gör att vi har större förmåga att hantera sådana händelser. Det står en total budget som vi har som utgångspunkt på 8,5 miljoner, och det är också då den intäkt som vi förväntar oss utifrån vad vi vet idag, va, den omfattningen för det här året. Det återstår visserligen 2/3 av, men det är den bild som vi har idag. Vi bedömer också att de kostnader som vi ser framför oss det här året kommer inte att nå upp till intäktsvolymen, så att vi kommer att kunna göra en besparing på magnituden 650 000, vilket också är i samklang med den volym som Wikimedia Foundation tillåter. När vi hade förra årsmötet så såg vi ju framför oss en viss expansion i år, och av skäl som John tidigare presenterat så blev det ju lite ändrade förutsättningar, så att det blev ingen volymhöjning. Istället har vi haft en viss minskning i personalstyrkan mätt i antalet heltidsekvivalenter. Och det beror ju inte så mycket på att antalet personer på anställningslistorna minskar, utan lejonparten av det är diverse ledigheter i form av föräldraledighet och så vidare. Och lejonparten av det är passerat nu, även om det finns en viss kvardröjande ledighet en bit in på hösten. Och utöver våra heltider så har vi då ett par konsulter också som tillsammans motsvarar drygt en halv eller 0,6. Vad gäller då våran finansiering så
Som ni ser så är det i stort sett 65% som kommer ifrån Wikimedia Foundation. Och det överstiger ju det mål vi har att ha max 50%. Och det hänger i samman med att den budgeterade volymen vi har på 5,8 miljoner av dem, så är det ungefär 3,5 som är det generella verksamhetsstöd som jag haft från DMF under en följd av år, det vill säga golvet i vår verksamhetsfinansiering. Och sen är det då ungefär 2 miljoner för att kunna fortsätta arbetet med hubben som John har tidigare beskrivit. Och därutöver finns en del annat som vi har säkrat. Men resten då, upp till de där dryga 8 miljonerna, det ska vi då fixa till här under hösten. Och vi kommer att, för att åstadkomma det, förväntar oss också att få lite ökade intäkter i form av donationer. Dock inte att jämföra med att vi skulle få ett arv till av den magnitud vi har fått. Det är väl mer en historiskt undantag, men i alla fall att våra jämförbara donationer det här året kommer att vara högre än det vi har haft historiskt. Så att så ser läget ut då för 2022. Nu blickar vi ännu längre framåt till 2023. Och här är det ju tack för det. Då ska vi se. Vi har ju tittat mycket på vad som har hänt, vad som kommer att hända under innevarande året. Men nu ska vi blicka framåt här och kan konstatera att det är ganska mycket repetition av vad John redan har berättat om. För de projekt som vi har bedrivit är ganska stora, omfattande projekt som nu kommer att gå vidare. Men vi kan konstatera, baserat på det som John har berättat, att det är kanske då ett större internationellt fokus. Och det kommer vara mer verksamhet än vad det har varit hittills. Och alltihop detta kommer då att baseras på den strategi som vi antog i årsmötet förra året och som gäller 5 år framåt. Rent generellt kan vi då konstatera att antalet anställda på kansliet kommer att öka till omkring 10-12 anställda. Och i det sammanhanget så kommer det också då kunna vara aktuellt med en del internationella anställningar och att ha en 2-4 konsulter på deltid. Budgeten har vi tittat på där och ramarna kanske kommer hamna på en 10-11 miljoner. En stor del av detta kommer då ifrån Wikimedia Foundation. Men precis som Sven-Erik pratade om så måste vi då arbeta aktivt med att minska beroendet av Wikimedia Foundation och finna alternativa finansieringsformer. Och John har redan nämnt att vi har säkrat en 3-årig finansiering för verksamheten från Wikimedia Foundation på 11 miljoner 690 000 för de kommande åren 2022-2024. John har redogjort riktigt ordentligt för den tematiska hubben för institutionellt innehållspartnerskap. Och genom den här hubben då, som är flerårig finansiering, så ska vi då kunna skala upp de projekt, de experimentella initiativ som vi redan har startat då. Och där finns ju en osäkerhet i och en risk i beslutstakten ifrån Wikimedia Foundation och hur man kommer att fatta beslut om detta och när det kommer att ske. Vi har också lärt oss om Wikipedia för hela Sverige som drar igång under året.
och som då kommer att fortsätta och skala upp under 2023. Och det här är då en extern part utanför Wikimedia Foundation, nämligen Postkodstiftelsen där. Och vi tror också att kan vi driva igenom detta eller få en bra effekt av detta, så ökar kunskapen, varumärkesigenkänningen kring Wikimedia Sverige. Jag hade en diskussion här i pausen att det är ju ofta lätt, Wikipedia är väldigt känt, det vet alla vad det är. Men vad är Wikimedia Sverige? Varför ska jag skänka pengar till den föreningen? Vi har talat om face-to-face-kampanjen, att stå ute på stan här och fråga, vill du bli medlem eller vill du skänka pengar till Wikimedia Sverige? Stort frågetecken, aldrig talas om den organisationen. Skulle jag stå med Röda Korsets dress på mig, då hade det förmodligen varit mycket lättare att få in pengar. För de har en stor igenkänning och folk vet vad de står för. Och här gäller det då att lägga grunden så att det finns en medvetenhet, och därigenom kommer vi också kunna öka finansieringen. Det spännande projektet Wikispeech som André började prata om vad det innebar och som John har redogjort för hur vi kommer att arbeta vidare med, kommer att fortsätta, och mycket med fokus på insamling av taldata. Lägga till fler språk, lexikon och så vidare är det sådant som kommer att läggas till här. Och Wikigap-kampanjen har vi också talat om. Även den kommer då fortsätta. Och där ser vi en stor koppling med den tematiska hubben och det samma arbetet där då. Och det här gäller ju då både aktiviteter i Sverige och internationellt. Och det kan då finnas olika typer av gap som vi väljer att fokusera på och täcka. Och som sagt, arbetet med insamling och medlemsvärmning måste vi fortsätta och skala upp. Vi hade ju ett mål här på 1000 medlemmar, och det är en fördubbling mot vad vi har idag. Och det var någon fråga, hur ska vi lyckas med detta? Jag tror att vi från styrelsen kommer också att vilja följa upp det här, men jag tycker att det här är någonting som kanske kan vara en liten failfest på vad vi har inte lyckats så bra med hittills, men som vi ska lägga fokus på i framtiden för att faktiskt bli en folkrörelse. Intäkter, vi måste ju finansiera verksamheten. Och där har vi då flera ansökningar som är planerade eller påbörjade för att täcka verksamheten 2023. Vi har EU-bidrag till forskningsnätverk, utbyte inom Erasmus-projekten och ett antal andra ansökningar som har varit och som vi då fortsätter med. Och John har ju redogjort för den här Grand Tour of Wikimedia, och den kommer då fortsätta och finansieras genom denna typen av bidrag från EU där. Bidrag, ansökningar med FN-organ. En annan finansieringsform som kan vara intressant är då Allmänna arvsfonden, särskilt när det kommer till ungdomsinsatser och sådant som de brukar vara intresserade av. Men även insamling av taldata för att göra rösterna bättre. Tematiska hubben från Wikimedia Foundation har vi talat om. Den ligger där under 2023. Och här kan vi då se att tillsammans med Wikimedia Foundation finna andra finansiärer inom amerikanska finansiärer eller inom biståndssektorn. Och som sagt, får vi en ökad medvetenhet om Wikimedia Sverige som organisation, så hoppas vi då på att kunna öka de lokala insamlingskampanjerna och att dubbla antalet medlemmar till slutet av året. Så det var väl egentligen de punkterna där. Ja, tack så mycket. Och det här är så att om man har någonting som påverkar i verkligen sin riktning, så är det jättebra att prata om det. Ja, och som du säger så är det ju samma tema. Och vi håller i det nu, vilket är men nu ska jag säga, är det någon som har något förslag här från den här verksamheten, de ekonomiska ramarna som man behöver ta reda på?
Vi har fått en fråga. Det är mer aktivitet. Ja. Jag har en enare fråga. Sidan projektsekreterare för hela Sverige 22 är tomt, så det är svårt att förstå att projekt handlar om år. Finns det annan dokumentation någonstans? Och det vi kan säga är ju att jag och de kommer att prata lite om projektet på Wikipedia-dagen i eftermiddag. Då kommer man kunna få information. Och sen under de kommande två veckorna så kommer vi att ta mer med dokumentationen i projektet. Och då kommer det också att finnas väldigt mycket. Tydligt talar ju så. Men inga då... Vi har alltså inte färdigt en ansökan till att publicera. Vi har haft diskussioner med folk och skrivit hur det har gått ut. Men då tolkar det som att vi tar en gå till beslut på den punkten. Ja, och det finns ett förslag på beslut som man lättar upp nu. Årsmötet ger styrelsen befogenhet att verka enligt med den här inriktning samt den föreslagna ekonomiska ramen på 10-11 miljoner kronor som beskrivs ovan. Kan vi besluta enligt detta? Ja. Ja, tydligt. Ja. Då går vi vidare och då har vi informationen i propositionen. Och den är kort eftersom det inte inkommit några informationer i propositionen till det här årsmötet. Så då går vi helt enkelt vidare. Notera detta i propositionen och går vidare. Då har vi en uppföljning av motioner från föregående årsmöte. Ja, Mattias, varsågod. Ja, förra årsmötet och de senaste årsmötena har vi faktiskt fått in en del motioner. Så jag vill uppmana er att redan nu börja tänka på vad vill ni ha för motioner till nästa år som kan påverka föreningen. Det är alltid trevligt med motioner som vi kan diskutera och ha lite synpunkter på. Och förra året så hade vi då en motion som kom ifrån medlemmen, ska vi se här, Abbe 98. Som jag började ta fram den förra året, motionen som då egentligen utgick ifrån att Wikimedia Foundation hade börjat att mäta vilket klimatavtryck ger deras verksamhet globalt då. Och även i samband med Wikimania 2019 så hade vi ett antal mätetal eller frågor uppe kring klimatavtrycket där då. Och en del punkter att mäta då var resor, konsumtion, digital interaktion, alltså videomöten, hur påverkar de hemsidan, vad drar den i ström och så vidare. Och naturligtvis de lokaler, det kontor som vi har. Och förslaget var då att vi skulle ta fram någon form av mättal kring detta. Styrelsen tackade för motionen och ställde sig positivt. Så att det här är kanske inte helt enkelt att få fram realistiska mätetal från början. Men vi tycker att vi ska ta ett steg i den riktningen där. Och det blev också beslutet ifrån årsmötet. Och nu finns det då en klimatrapport som finns länkad ifrån dagordningen. Där vi då har tagit hjälp av Deloitte-konsulter. För att ta fram ett ramverk för hur ska vi kunna mäta det här. Och inte alltid helt enkelt, en del saker finns det tydliga värden att mäta på. Andra är mer schablontal, särskilt då när det gäller vilka inköp man gör. Resor kanske är mera enklare att få fram och så vidare. Och vi kommer naturligtvis att vi ser detta som ett första steg och kommer att arbeta vidare med detta under kommande år och förfina de här metoderna allt eftersom det här utvecklas. Så jag vill hänvisa till det som finns publicerat på Wikin här och den syns inte på skärmen här utan då får ni klicka på föredragningslistan och så komma vidare till klimatrapporter. Så jag bara säger att vi har faktiskt arbetat, vi har tagit till oss det förslaget och som beslöts och det här är ett första resultat. Det kan ju vara någon som tidigare kommer att ställa en fråga här.
in i rummet och har du någon på den där? Nej, jag har en uppmaning om att tala in till mikrofonen. Jaha, det den ligger där. Jag har inte mikrofonen finns och så. Alltså, nu ligger den nära mig, vad bra. Då kan vi båda höra spel med mikrofonen. Ja. Nämligen att vi fixar upp Deloitte på detta. Ja. Det är inte så att vi har tagit in Deloitte som konsultprojekt, utan det är en del av deras pågående arbete. Ja. Tillägga på. Tack. Men bra, och då lägger vi upp till handlingarna för att säga att vi ser detta i protokollet. Fint, då går vi vidare till fastställande av medlemsavgifterna. Fortsätter utan man tror. Alltså, ja. Det finns ett förslag från styrelsen. Tack för det. Ja, det ligger inlagt i dagordningen. Och styrelsen föreslår då alltså att vi håller medlemsavgiften oförändrad. Det vill säga att den är 100 kronor för privatpersoner. 500 kronor för stödmedlemskap. Eller kanske... Jag vill trycka på rätt dator också. Där står det till och med, nu kommer vi in en sida. 500 kronor för stödmedlemskap och 5000 kronor för organisationsmedlemmar. Och detta är då oförändrat mot föregående år. Och André? Vi har sett det till minst. Minst? Ja. Precis. Och förra året, vill jag minnas, så höjde vi också organisationsmedlemskapet till 5000 kronor där då. För att av olika anledningar så tror vi att det var fördelaktigt att ge oss mer pengar. Och också organisationer som skänker pengar, det fakturamässigt kanske är bättre med större belopp. Så att det är det. Men vi föreslår att inte göra någon justering av detta. Och vi föreslår också att de medlemsavgifter som betalas in i slutet på året, sista kvartalet, de gäller också för efterföljande år. Så att man inte blir medlem i november så måste man betala en ny medlemsavgift i januari igen. Då. Vi har också utifrån förra årets årsmötesdiskussion förtydligt att det här avser nya medlemskap som att det ska hoppa över vartannat år här på något sätt. Är det någon ny medlem vi värvar där i november, december, så blir de också medlemmar för efterföljande år. Så det är vårt förslag från styrelsen att fatta beslut om. Ja, men tack för det. Det här är ju en beslut som går snabbt. Alltså, vill man komma in med något annat förslag är man välkommen att göra det. Så då öppnar jag upp igen om någon har något förslag eller bara någon synpunkt eller medskick eller någonting. Det är väldigt lugnt ut här i salen, men det brukar vara lite mer aktivitet i digitala kanalen. Nej, det är bara ljudet. Det är bara ljudet. Har det blivit sämre under mötet eller? Nej, bara... när man hör den som talar där väldigt bra. Okej, okay. Hoppas att det hör mig bättre nu också. Men har det kommit några förslag till andra? Nej, nej. Bra, men då går vi till beslut på medlemsavgift för 2023 och då har ni förslaget här från styrelsen. Kan årsmötet fatta beslut enligt styrelsens förslag? Ja. Ja, tack för det. Då fattar vi det beslutet. Då kommer vi över till val gällande styrelsen och då har vi en medlem av det är valberedningen som kommer att här dagen berätta om era förslag. Ja, jag heter då Dan Frendin och är en av fem i årets valberedning. De andra har varit Kristina Berg som har varit sammankallande, Anders Wennersten, Harald Andersson och Elsa Dunkels. Och normalt brukar det vara den sammankallande som är här och berättar, men hon kunde inte komma och jag var den enda från valberedningen som hade möjlighet att komma, så därför är jag som står här nu då. Då ska vi se då. Vi har alltså, vi från valberedningen, vi föreslår att vi gör inga ändringar så som har varit. Det har varit 9 stycken ledamöter inklusive ordförande och vi har räknat med det antalet också till nästa kommande år. Vi föreslår alltså 9 stycken. Ja, men det började med att vi skulle ha förslaget
förslaget från valberedningen är då... nu får jag inte röra heller. Det är fortsatt 9 stycken mer. Är det någon som har några andra förslag? Då förutsätter vi att gå till beslut. Kan vi besluta om valberedningens förslag om 9 ledamöter i styrelsen? Ja. Tack så mycket. Då fortsätter vi till val av ordförande. Val av ordförande. Då är vi kanske ska säga så här då att styrelsen väljs på 2 år och halva, ungefär halva ena året och halva byts ut andra året. Och i år var det andra året som Mattias har suttit här. Så att, vi har då, när vi då gör våra undersökningar om hur vi vill ha det, så hör vi ju om man vill möjligt sitta kvar och man kan se det. Och det hade du Mattias, så att vi föreslår dig. Ett är förtydligade, ordförande väljs på 1 år och ledamöterna väljs på 2 år och okay. Hälften av dem väljs vartannat år, så att säga. Okej. Tack, så har... så, ja. Tack, då har vi valberedningens förslag. Mattias Blomgren som ordförande på 1 år. Har vi flera förslag? Kan ju finnas någon motkandidat här? Nej, ingen här. Ingenting på nätet. Kan mötet välja Mattias Blomgren till ordförande på 1 år? Ja. Tack. Då tackar jag för förtroendet. Tack så mycket. Ja, då har vi övriga då. Och så är det så, de som står kvar som inte ska välja sig år, det är Bengt Oberger, Ylva Pettersson, Sofie Jansson, Britt Stockson och Per Hasselberg. De har 1 år kvar. Och de som nu som slutar nu, eller som vars mandatperiod går ut, det är Sven-Erik Jonsson som vi har mött här, och Johanna Berg. Och sen var det Sofie Wenner, Wennström heter hon, som var med i styrelsen. Och hon har begärt att inte bli omvald, hon hade inte tid. Och då har vi då i valberedningen gått ut och letat efter en ersättare. Och vi har funnit en, Ove Terenius, som är biolog, sysslar med entomologi och mikrobiologi. Och Ove sitter här nere och jag tänkte att du kanske vill komma fram och presentera det lite kort. Ja. Betränet heter jag, docent på Uppsala universitet, jobbar som biolog, som sagt, insekter, bakterier och virus i forskningsområden. Men jag jobbar också med Wikipedia. Sen 2013 drog vi igång ute på SLU, Sveriges lantbruksuniversitet, satsning på att få forskare att engagera sig i Wikipedia. Och för närvarande så bedriver jag doktorandkurser på Uppsala universitet och undervisar inför 200 doktorander per år och ser till att de redigerar Wikipedia-artiklar. Kul här att se att vi pratar om Grand Tour, för det är en av våra doktorander inom humaniora på Uppsala universitet som har skrivit en stor del av den svenska artikeln om Grand Tour och bildningsresor för raden. Så loggar in där och ser och undrar vad Grand Tour faktiskt innebär, så vet ni att det här är en del av det här. Ja, jag kan ta några frågor om det någon, eller vill du ha några frågor först? Nej, tack. Nej, bra. Var det färdigt? Ja, det var. Ja. Då har vi valberedningens förslag och det är Sven-Erik Jonsson, Johanna Berg och Olle Terenius till ledamöter på 2 år. Har vi fler förslag? Andra förslag? Jo. Någon förslag? Någon förslag? Bra. Då går vi till omröstning här. Då. Kan mötet välja Sven-Erik Jonsson, Johanna Berg och Olle Terenius till ledamöter i styrelsen på 2 år? Ja. Starkt rungande, ja. Härligt. Kan ni känna er välkomna. Fint. Nästa punkt. Ja. Jag måste bläddra fram. Vi behöver, ja precis, det är inte färdigt än. Vi behöver också revisorer och revisorsuppleanter. Och då har vi pratat med dem och alla som har varit med tidigare vill, kan tänka sig att bli omvalda. Så det är inga ändringar utan det är de som har varit tidigare. Och revisor Kristoffer Mellberg
ett omval då. Och auktoriserad revisor Maria Hjalkenäs från Grant Thornton. Och sen är det revisorsuppleanter Anna Durén och Johnny Grängsmark. Just det, jag skulle säga. Bra, tack för det. Finns det fler förslag? Då är alltså revisorer och revisorsuppleanter. Just där, för alla samtidigt här. Några förslag från digitala också. Kan vi välja, nu ska jag säga rätt här, Kristoffer Mellberg som revisor? Ja, vi tar det så. Kan vi inte välja Kristoffer Mellberg som revisor? Ja. Tack. Och sen har vi då auktoriserad revisor. Kan mötet välja Maria Hjälkenäs från Grant Thornton som auktoriserad revisor? Ja. Tack så mycket. Och sen kommer vi till de två revisorsuppleanterna. Kan mötet välja Anna Durön och Jenny Greismark till revisorsuppleanter? Ja. Tack så mycket. Då är vi färdiga. Härligt, då har vi en färsk styrelse. Då ska jag ta moddredningen för att jag själv. Jaha, precis. Jag ska gå ner, men vi följer upp här. Precis. Finns det ett förslag här? Ja. Det gör det. Det finns här handlingarna som vi tittar på i valberedningen. Och då står det minst tre ska välja. Så vi har fem personer på förslag här. Så vi kan alltså välja allihopa som jag förstod. Yes. Och då är förslaget här. Anders Wennersten, Jan Frendlund, Visanna Berg, Harald Andersson och Sofie Wennerström. Finns det fler förslag? Kristina Wennerström. Sofie. Kristina Berg och Sofie Wennerström står i mina handlingar. Några förslag från den digitala sidan också. Kan mötet välja de här personerna till valberedning? Ja. Tack så mycket. Komplettering. Kristina föreslår jag som sammankallande. Bra. Det ska väljas av mötet också sammankallande. Det ser så ut. Ja, så. Men då tar vi ett, då tar vi och tar beslutet om det också tycker jag. Så det blir tydligt då. Kristina Berg är då föreslagen sammankallande. Finns det fler förslag där? Jo. Någon förslag? Kan man inte följa Kristina Berg som sammankallande i valberedningen? Ja. Tack så mycket. Då var vi färdiga med hela styrelsen och valberedningen. Och då kommer vi till punkten övriga frågor. Är det öppet för övriga frågor? Okay. Ja. Mattias, håller du den punkten? Varsågod, fram igen. Ja. Fram och tillbaka. Fram och tillbaka och inte dra ner sladden. Eller hur, inte snubbla varje gång. Det är liksom. Och micken där och allting. Ja. Kan vi börja med att höra, är det någon annan här som har någon övrig fråga? Ingen i chatten? Nej. Okej, okay. Då vill jag börja med att tacka Sofie Wennerström som lämnar styrelsen och tacka henne för de insatser som hon har gjort under de två år som hon har deltagit där. Hon kom in då 2020 och jag får säga att stackars Sofie har inte haft helt lätt där under året, eller de här åren, för hon kom in under en period när pandemin slog till. Så det dröjde ända till i slutet på det här året, eller i slutet förra året tror jag det var, hon träffade en del av oss i styrelsen och sedan i senaste styrelsemötet på plats på kontoret då. Men jag tycker att Sofie har bidragit med många kloka synpunkter under de digitala möten som vi har haft och de diskussioner som har varit där. Så jag kommer att sakna Sofie där och hoppas att hon kommer att vara engagerad i föreningen framöver också här då. Och den verksamheten vi har. Så ett stort tack till Sofie. Sen vill jag naturligtvis tacka övriga styrelsen och ledamöterna för det arbete som ni har lagt ner. Och precis som när det gäller Sofie så har det varit också väldigt speciella omständigheter här att genomföra mötena digitalt. Men jag tycker ändå att det har fungerat bra
Vi har fått kanske fler möten, men vi har fått lite kortare möten. För det är lite skillnad att sitta digitalt mot att åka upp till Stockholm där man får nyttja hela dagen och träffas och så vidare. Där. Men jag tycker alltid det är med samma glädje som man har möten. Man blir en energi, vi har bra diskussioner, utbyta erfarenheter och fatta kloka beslut som stöttar John och kansliet i deras arbete här. Så jag hoppas att John tycker att du får en bra stöd för ditt arbete som du har presenterat här idag. Jag vill också rikta ett stort tack till alla anställda på kansliet för det arbete som ni har gjort under året. Och återigen under speciella omständigheter. Ni har förmodligen fått jobba på distans ganska mycket. Ni har fått genomföra evenemangen och samarbetspartner och så vidare också digitalt, precis som vi har fått göra i hela samhället. Och vi har kanske varit vana vid det, men vi har fått ta det ytterligare ett steg för att lyckas under de här åren. Och det har ju trots allt under de omständigheter som varit ett väldigt lyckat verksamhetsår som ni har bidragit till. Och jag hoppas att ni också kommer att göra att även det kommande verksamhetsåret kommer att bli minst lika lyckat. Och jag vill rikta mig till dig John för ett stort tack för det arbete som du lägger ner. Det engagemang du har som verksamhetschef och att du leder kansliet på ett väldigt bra sätt. Och för mig och för styrelsen så känns det väldigt tryggt att ha dig i förarsätet i verksamheten och ha dig som verksamhetschef. Så stort tack för vad du har gjort och vad du kommer att göra under det kommande året. Och naturligtvis så vill jag tacka Karin Grönvall för att ha lett det här årsmötet på ett alldeles ytterligt sätt. Nu var det inte så komplicerat. Jag kan säga att det gjorde ganska lätt för mig, ska jag säga. Men jag tycker att det var alldeles utmärkt. Så vi vill överlämna så lite gåva här. Tack så mycket för det. Och avslutningsvis vill jag naturligtvis tacka alla er som har varit närvarande här på årsmötet. Både här fysiskt i lokalen och digitalt via nätet här då. Och jag tycker det har varit väldigt glädjande att vi har kunnat efter 2 år nu då träffas på plats här och att vi också får se de nya lokalerna som vi har här då. Så att, stort tack till alla för det här. Och om inte någon har något mer att tillägga eller någon som kom på någon annan fråga att ta upp. Nej, om inte så tar jag och förklarar 2022 års årsmöte för avslutat. Tack ska ni ha. Ja, då tänker jag att det kan komma med lite praktisk information. För nu är det ju lite lunch och vi har lite wraps här som vi kommer servera. Och alla är vegetariska. Vi har en hel hög som har använt det som kostreferenser, men det gäller alla. Det finns några allergier och då ska man ta den som heter halloumi. För då är det inte någon chili eller någon svamp eller ja, någonting av det i den. Ja, som sagt, sen Wikipedia-dagen kör igång klockan 14. Och då är vi här inne igen. Tänk att vi möblerar om och tar bort lite bord och så under tiden för er som är på plats. Vi vill uppmana att ta för er av de saker som finns här. Det finns lite tygkassar och pennor och så för de som är på plats som man gärna får plocka med sig. Talarna får lite extra en mugg också. Lite reflexer. Dessutom finns det en massa t-shirt där som ni jättegärna får förse er med. De är snart rariteter kan man säga, så att, ta gärna sådana. Sen tänkte vi att om det finns intresse så skulle vi kunna ta en liten rundvandring för er som finns på plats och se hur vi sitter här i de nya lokalerna. Och det skulle vi kunna göra med de som vill innan man plockar sin lunch, så att då kan man samlas utanför den lilla glasdörren där, så kan vi gå ett varv och så ställer vi upp lunch och så tar man vatten och sådär här. Har vi några frågor kring praktiska angelägenheter? Nej.
verkar inte så. Då pausar vi sändningen till klockan 14 och så säger vi smaklig måltid. Thank you.